kanske. Nej, jag tror inte att det är så viktigt. Inte för vår musikaliska utveckling direkt. Nej. Kan jag inte tänka mig i alla fall. Det är lite kul, en Grammis är ju en sorts bekräftelse på att man kanske har nått ut längre än vad man tror. Det är ju rätt accepterat, sådär. Mm. Är det det finaste utmärkelse man kan få? Jag vet inte. Faktiskt. Det är så svårt att säga. Vi har inte fått så många priser. Mm. Så ett pris. Ett pris. Nej, ni debuterade ju för knappt ett år sedan och det är en ny platta på gång också. Men det har varit tyst om Kent sen efter ett par ströspelningar som ni gjorde i höstas efter Lollipop-turnén som ni var ute på i somras. Vad har ni gjort? Ni har varit i studio. Ja, vi började med att repa i 2 månader i sträck ungefär. Sen så åkte vi till Göteborg och började spela in. Och sen blev det London. Mm. Och gjorde pålägg i London. Och mixade. Det var en rätt hektisk period. Mm. Vi har inte legat på sofflocket direkt och pillat oss i naveln. Det kommer ett smakprov på det här i singeln och videon Kräm, så nära får ingen gå. Vad handlar egentligen den om? Ni har gjort musiken båda två, men det är Jocke som har skrivit texten. Ja, den handlar om oralsex. Du kanske kan citera själv ett par rader ur... Jag vill ha min tunga där. Mm. Du är så nära att du blir våt, men så nära får ingen gå. Kan man skriva låtar om oralsex utan att det blir löjligt eller? Ja, det kan man väl göra. Jag vet inte, jag tror i och för sig i det här fallet så skulle nog ingen kanske direkt hajat vad det handlar om. Jag vet inte. Men det kan man väl göra. Det är väl ganska... Jag menar, det är väl inte direkt ovanligt. Mm. Är den bra, om man säger rent musikaliskt, är den bra fingervisning på hur du kommer att låta på Verkligen, som är nya platta. Den kommer den 15 mars. Kommer den låta ungefär som Krän? Nej, jag vet inte. Om... Man kan väl säga att det finns en energi i Krän som finns på... som går igen på hela plattan, men jag tror att det andra materialet är lite mörkare. Det är inte de snabbare låtarna. Mm. Och sådär. Men det kändes så direkt så det var därför vi släppte den som singel. Mm. Kräm låter lite Imperiet ibland. Vad tycker ni om den jämförelsen? Oj. Imperiet? Mm. Jag minns att jag tyckte att Imperiet var ganska bra. Sådär. Inte på det sättet så att man var helt frälst och gick och köpte skivor och sånt. Men man var ju alltid... Parken Zoo i Eskilstuna och kolla när de var där och spela. Mm. Men det var ett okej band. Sådär. Visst. Mm. Okej, den handlar om oralsex, själva låten. Det gör däremot inte videon. Vi ska få in en ny gäst här i studion också efter vi har tittat på den. Här kommer den, Kent och Kräm. Kräm med undertiteln Så nära får ingen gå. Ny singel och ny video från Kent. Här i studion har vi också Adam Berg, bror till Jocke. Yep. Och också mannen som har regisserat den här videon. Mm. Debutvideo kanske? Jag har ju varit med och jobbat på de två tidigare videorna. Mm. Som också har gjort en video med Joakim Nils. Mm. Som också har jobbat med och regisserat den. Den här gjorde jag tillsammans med Jonas Linell och Ylva Axel. Mm. Idén till videon, var kom den ifrån? Jag tänkte att eftersom det är en så porrig låt så vill man inte riktigt göra någon porrig video för det känns lite för mycket. Så det var lika bra att man bryter helt med den och gör en helt annan idé. Och den här videon, det här med auditionsrum så här, tänkte jag på först när jag hörde från förra plattan, Ingenting någonsin. Så hade jag den här känslan och sen tyckte jag att det skulle passa jävligt bra med Kräm. Auditionsrock? Ja. jag vet att i Kent finns det att man gillar David Bowie och jag tänker själv på Bowies video Jump They Say från förra plattan. Där finns lite liknelser där igen och den låten handlar om hur hans bror tog livet av sig. Fast att Jocke själv livet av sig. Nej, jag vet inte. Det är ingenting som jag tänkt på sådär. Nej, faktiskt inte. Men
det är väl en samma video som har influerat till. Den är en gammal favorit. Den är ju helt snygg. Ja, otroligt snygg. Mm. Men det är väl, jag vet inte, de båda är ju ganska blå till stilen och så. Alltså jag tror att den kostade lite mer. David Bowie-videon. Okej, nästa video förresten, Adam. Det är faktiskt inte klart än. Jag har fått lite förfrågningar och så. Men jag får se vad det blir. Mm. Som lite avslutande nördinformation kan vi säga att David Bowie-liknelserna slutar inte där. Alla som har lyssnat på gamla Bowie-plattor känner igen den här gamla logotypen för skivbolaget RCA, Victor. Ni har fått loss den här, Jocke, efter mycket juridiska turer. Efter mycket rådande så fick vi tillåtelse att använda den. Jag vet inte riktigt vilka det är som har rätten till den här, men det är vi och Morrissey som får använda den nu för tiden. Och vi tyckte att det vore rätt att ha Bowies gamla logga. Den är ju mycket snyggare än den andra. Mm. Morrissey, han där gör det för Elvis skull och ni gör det för Bowies. Ja, Bowie och Velvet Underground och sådär. Mm. Okej. Okay. Här finns också en helt ny karriär. A brand new career som den finns i på skivan Low. Ja. Som tredje spår på den här singeln. Kan man säga något om det? Ja, det kan man säga att det är självklart ett Bowie-lån. Den enda som det är värt att låna ifrån. Okej. Okay. Adam, Martin och Jocke, tack för att ni kom hit. Tack Kent. Vi ska gå vidare i ZTV-nytt special.